Vi ska nu utnyttja våra kunskaper om hur derivatan ser ut vid olika utseende på funktionen om den är växande eller avtagande och lösa det här exemplet. Undersök med derivatans hjälp var f av x är lika med x i kvadrat minus 4x är växande respektive avtagande. Och då är det så här att det finns ett väldigt bra hjälpmedel för att göra det här och det är just att göra en så kallad teckentabell. Där vi då fyller i derivatans värden och utifrån det kan vi lista ut hur den här funktionen f av x ser ut. Men vi ska börja med att derivera allting. Så att vi tar då, deriverar x i kvadrat som blir då 2x och vi deriverar 4, minus 4x som blir då minus 4. Och sen är det så här att det som skiljer växande och avtagande det är ju då en maximipunkt eller en minimipunkt där derivatan är 0. Så det vi ska göra nu det är att vi ska ta och titta på när är derivatan 0? Och då har vi derivatan där, den ska vara lika med 0 så att vi sätter ihop det här till en ekvation. 2x minus 4 är lika med 0. Så då får vi att 2x är lika med 4, delar båda led med 2 och då får vi att x är lika med 2. Så att när x är lika med 2 så vet vi att derivatan är 0. Och då ska vi ta och göra den här teckentabellen som jag nämnde. Och då tänker vi oss att det här är som en x-axel. Vi har derivatans värde och vi har funktionens värde och det ska inte stå nolla där, det ska stå f' av x. Och så ska det stå f av x där. Och då har vi räknat ut att när x är lika med 2 så är derivatan 0. Så vi börjar med den, räknar ut att då är x 2. Och då har vi alltså listat ut att här vänder den. Vi har en maximipunkt eller en minimipunkt. Och man kan med fördel här också räkna ut då funktionens värde när x är 2. Det vill säga att vi sätter in en 2 här. F av 2 är lika med 2 i kvadrat minus 4 gånger 2. 2 i kvadrat är 4 och det där blir minus 8, det vill säga minus 4. Så då har vi faktiskt en punkt här också, 2 minus 4 där derivatan är 0. Men vi vet fortfarande inte, är det här en maximipunkt eller en minimipunkt? Och det vi gör då är att vi väljer ett x-värde som är mindre än 2. Till exempel så kan vi ta och räkna på f' av 0, för 0 är mindre än 2 och 0 är lätt att räkna med. Vi har våran derivata här, 2x, 2 gånger 0 alltså, minus 4, det där är 0 och så har vi minus 4. Och det vi är ute efter, det är minustecknet. Så vi skriver minus där. Och då vet vi att funktionen är avtagande och det kan vi markera med en pil nedåt. Sen väljer vi ett x-värde som är större än 2 för att se efter vad händer sen. Och då skulle man kunna ta en 3 till exempel. Så först har vi då 2 gånger x, 2 gånger 3, minus 4. 2 gånger 3 är 6, ta bort 4 så har vi 2. Och det som är intressant här är den här osynliga plustecknet, så vi skriver plus där. Så då vet vi att innan x är 2 så är den avtagande och efter x är 2 så är den växande. Och vi vet att det händer ingenting mer, här kommer det inte andra tecken. Eftersom vi bara fått ett enda ställe där derivatan är 0 och den är x är 2. Det har vi räknat ut, finns inga andra alternativ. Så om vi ska formulera svar. Svar. F av x är växande då x är större än 2. Det får inte vara 2 för då är derivatan 0 och då är den inte växande. Och avtagande då x istället är mindre än 2, det vill säga till vänster om tvåan. Om vi ska rita upp den som en graf. Och vi ska ta och titta på hur grafen ser ut också. Vi har här då våran graf till funktionen f av x är lika med x i kvadrat minus 4x. Och
här har vi då den här punkten som vi räknade ut att derivatan är 0 när x är 2 och då var i minus 4. Och då kan vi se här att före minus 2 så är den avtagande och efter 2 så är den växande. Och ritar vi då ut också till här. Där är tangenten i punkten A, så ser vi att här har vi då en linje som är vågrät. Till exempel derivatan är 0 där. Och utifrån det så kan jag tala om att till vänster så är den avtagande, för där är derivatan negativ. När jag räknade på vilken punkt som helst till vänster om minus 2 så får jag ett minustecken på derivatan. Och där är den avtagande. Och tog jag vilken punkt som helst till höger om den här punkten så har vi då att derivatan är positiv, det vill säga växande. Och vi kan ju faktiskt göra som så att vi tittar, har vi räknat rätt det här med derivatan och sätter ut dels en punkt där och kollar hur ser tangenten ut då. Så att vi fyller i en tangent där, så ser vi att där har vi en tangent. Och är det så att vi läser av värdet på k-värdet på den här så är det faktiskt minus 4. Det vill säga att här har vi då helt enkelt att negativ tangent och då är derivatan negativ. Och därmed är hela alltet negativt, för ingenstans här borta så ändras derivatans tecken eftersom vi har ingen punkt fler, något mer ställe än A där derivatan är 0. Så därför kan man alltså genom att räkna ut en enda punkt här tala om att alla punkter här borta har en negativ derivata och är då avtagande. På motsvarande sätt går vi till höger här så kan vi ta vilken punkt som helst och räkna ut derivatan. Och eftersom derivatan då är positiv i vilken punkt som helst så kommer alla punkter att ha positiv derivata. Det vill säga funktionen är växande när x är större än 2.